Ja, välkomna hit till det här samtalet som DIK arrangerar i samband med Folk och Kultur 2021. DIK är ett fackförbund som organiserar medlemmar inom kultur, kommunikation och kreativ sektor. Och det seminarium som vi nu ordnar, det samtal ska vi snarare säga, som vi gör handlar om principen om armlängds avstånd inom kulturlivet. En diskussion som har, kan man väl säga, blivit allt mer växt i styrka under senare år. Och det man kanske upplever också att principen ifrågasätts från vissa håll ibland och så vidare. För att diskutera det här så har vi bjudit in Susanna Dahlberg, vd för Region Teater Väst, och som för ett drygt år sedan skrev en uppsats där du redde de här frågorna kring armlängds avstånd och vad det betyder och komplexiteten i frågan och ja, och hur vi, och kanske också någon mening hur den tillämpas idag och så vidare. Och jag får väl säga att jag läste din uppsats och efter många år inom kultursektorn så jag har ju själv tillhört den här som har återkommande upprepat att det råder, att det ska råda armlängds avstånd och så vidare mellan kanske då främst politik och kulturutövare, tjänstepersoner inom kultursektorn och så vidare. Men när jag läste din uppsats så blir ju också problemet rätt komplext. Vad menar vi egentligen när vi pratar om armlängds avstånd? Är det ett begrepp vi använder teoretiskt, men hur ser det ut praktiskt och så vidare? Om man bara skulle börja någonstans, vad är principen om armlängds avstånd? Hur växer den fram och vad vill man med principen? Mm. Då, om vi lite börjar i historien så får vi ändå komma till Keynes då, och i Storbritannien efter andra världskriget, där principen formades både för BBC, alltså public service, och sen så överfördes principen till kulturområdet. Och det var ju ett sätt, hur ska man kunna stödja då fri media och fri konst och kultur med skattemedel, och så vill man undvika att det blir politisk propaganda. Ja. Så det var ju liksom, och erfarenheten av andra världskriget, så det var där det liksom formades och började. Och sen så spred sig den här principen då över Västeuropa, och är väl, även om det ser väldigt olika ut, så på något sätt så i de flesta länder i demokratiska länder i Europa använder sig av principen på ett eller annat sätt. Liksom. I Sverige då, när vi börjar på, kan vi säga någonstans från 50-60-talet, börjar på att utveckla en kulturpolitik som kanske allt mer tar form under 60-talet, för att sedan mynna ut den nästan mytomspunna kulturpolitiken från 1974, som vi kanske i stora stycken fortfarande lever efter, skulle jag säga. Fanns det en idé i Sverige när det här formades att man skulle tillämpa den här principen? Alltså det växte väl fram, till viss del så är väl Statens kulturråd format lite grann efter liksom Arts Council i Storbritannien. Och de flesta, det finns lite olika definitioner ju på armlängds avstånd, men de flesta är ju mest överens om i alla fall att det är någon typ av maktfördelning man vill åt. Mm. Man vill liksom kunna fördela skattemedel, och så vill man att den styrning som ju ekonomi alltid innebär vill man begränsa då, så man vill fördela makten på något sätt. Och då finns det institutioner som Kulturrådet, eller det finns referensgrupper, eller det finns liksom olika kriterier för de här medlen. Och sen en teori som jag använder i min uppsats, Geir Westheim har skrivit The Overlapping Zone, tycker jag är intressant, för den beskriver ett fält där olika aktörer och olika intressen möts. Och de olika aktörerna är ju då politiker, tjänstepersoner, konstnärer. De olika intressena är ekonomi, administration, konst, samhälls. Alltså. Och att praktiken och uttolkningen av armlängds avstånd, vad det är vi vill åt med den principen, formas i det dagliga användandet av den, liksom, av de här personerna. Och det jag tänker är intressant också mycket utifrån era, alltså från DIKs medlemmars perspektiv, är ju att som kultursekreterare till exempel så hamnar man ju mitt i kärnan i det här. Och för att det ska fungera så är det väldigt viktigt att det finns en tillit till de olika funktionerna man har som politiker eller tjänsteperson eller konstnär eller institutionschef. Och att det finns en respekt för de olika funktionerna. Och när man tittar, forskare då, som har tittat på den här principen, du nämner ju en här då som tittar på det så att säga mellan det instrumentella och det icke-instrumentella, och hur en
en kultursamordnare som kan hamna mitt emellan den där. Hur ser man på den kulturpolitiska forskningen på själva begreppet idag? Alltså, för det, jag upplever att det finns, jag upplever personligen när jag läser din uppsats också, eller jag upplever, men också när jag läser din uppsats, att man ser på den här principen på väldigt olika sätt, om den överhuvudtaget ens är tillämpbar. Alltså det är därför jag ser jättemycket fram emot när Myndigheten för kulturanalys som kommer komma med sin rapport under det här året, vad jag förstår 2021, som ju kulturministern beställde, just för att fördjupa sig i, råder den här principen eller inte. Mm. Det som min uppsats visar är ju att på ett strukturellt plan så gäller armlängdsavstånd, men det når inte de effekterna som är avsikten med principen. Och det är också de som jag intervjuar vittnar i stort sett alla om att man upplever att, om man kan beskriva det så, att armarna blir kortare med tiden. Och som vi har pratat om, du och jag, att det är två delar i det. Dels liksom en mer direkt politisk intervention som kan pågå, men också det som handlar om styrning av offentlig sektor överhuvudtaget med detaljerade mål och som liksom kringskär verksamheternas potential på något sätt. Så att, ja, det blir intressant att se vad mycket, men det är lite olika. De flesta är nog överens om att på ett strukturellt plan så gäller armlängdsavstånd i Sverige. Mm. Problemet är att hur ser det ut på det praktiska planet? Ja. Så att, för att det finns ju en, det som jag alltid upplevt är att det finns ju absolut en komplexitet här, eller en inbyggd målkonflikt. För att å ena sidan så har vi då den här principen, vi pratar om armlängdsavstånd, att politiken sätter upp en ram för någonting. Och inom den ramen så agerar då kulturligt och skapar ett innehåll. Men det normala är ju inom de flesta politikområden att politikerna också vill förändra samhället på ett eller annat sätt. Alltså det tillhör rollen som politiker att du ska förändra samhället. Och då blir det ju en komplexitet just i kultur. Hur fungerar det här då i praktiken? För att å ena sidan så vill du åstadkomma kanske jämlikhet eller vad det må vara för någonting som politiker. Och samtidigt så ska du inte tala om för konstnärer och kulturskötare vad ni ska göra för någonting. Nej, men jag tänker så här, om vi inte hade haft skattemedel och en offentlig kulturpolitik, då hade det ju inte funnits liksom tillgången till konst och kultur i hela landet. Det hade varit väldigt ojämn. Nu sitter vi i Göteborg och som göteborgare hade säkert funnits mycket att ta del av. Men jag tänker som Region Teater Väst då, vi turnerar runt om i skolor i Västra Götaland. Det hade ju inte gått att driva på kommersiell grund. Så att det finns ju, på det sättet så påverkar ju kulturpolitiken såklart. Den påverkar tillgången jättemycket. Och den påverkar ju då också variationen. Alltså mångfalden ökar ju tack vare skattemedlen. Och tillgången i landet ökar ju tack vare skattemedlen. Och det, så på det sättet blir det ju det krafter som verkar åt båda hållen. För i och med det så ökar ju den konstnärliga friheten. Och att det blir ett större utbud. Och samtidigt då så är det många som vittnar om att man upplevde krav och att det blir mer och mer riktade anslag. Och det kringskär liksom potentialen i konsten. För den där kringskären, det kan jag se att den på ett sätt, man nu ska vara apropå den här strukturella nivån och kontra det praktiska nivån, att det jag kan se, eller jag upplever mig se i alla fall, att vissa typer av principer för att, ska jag säga, styra och följa upp verksamheterna har ökat över tid. Alltså att det blir svårare och svårare nästan ibland kanske för en konstnär att söka medel, för att det finns så mycket krav på var pengar ska, och att det blir sådär. Många brukar prata om just new public management, att det är målstyrning och du ska redovisa det. Och det blir ytterligare ett sätt, kanske inte ideologiskt, men väldigt praktiskt sätt att urholka den här principen. Att det blir svårare och svårare för en utövare eller en institutionschef att bedriva sin verksamhet. Det är min erfarenhet också, jag skulle vilja jag skulle gärna se att politiken var engagerad i konsten och kulturen och kanske då på planet att vara tydliga med varför de vill att det ska finnas konst och kultur i samhället. Jag tror ibland att den här målstyrningen och liksom, beställningar, man vill nå vissa effekter kanske och så, det fokuset förminskar. Alltså jag skulle vilja lyfta
syftet, alltså, och det kanske är fler områden, liksom, vad vill vi med bildning, vad vill vi med vårt samhälle? Jag tänker som i Västra Götaland då, visionen om det goda livet. Mm. Ja, men prata om vad är det goda livet och vad ingår där? Och där finns konst och kultur, precis som det finns vård och utbildning och regional utveckling och vad det kan vara. Att lyfta dig till att prata om det, för det är så lätt att dyka ner i det instrumentella. Och då är det lätt att, även jag själv som då dagligen när jag möter då, när det inte är corona, utan när liksom jag möter, ser scenkonsten möta barnen i skolan och sådär. Jag får hela tiden kvitto på konstens och kulturens positiva plats och funktion. Liksom. Men det är lätt att hamna i att behöva förklara och motivera, för att det är så mycket i samhället som ska vara så mätbart. Mm. Det gäller ju inte bara kulturområdet. Så hellre än liksom om det gick att också från politiken säga, men vi gillar kultur. Vi satsar så här mycket pengar på kultur därför att man hör inte det så ofta. Nej, för att det vanliga är väl ändå att, jag kan inte påminna mig att jag har hört någon politiker säga att jag vill upphäva den här principen fullständigt. Utan man vill så att säga verka för ett fritt konst- och kulturliv som ska kunna utvecklas utifrån sin egen kraft och sina egna principer. Men samtidigt så är ju kulturen en del av ett samhälle med allt vad det innebär. Det är därför jag kanske i någon mening upplever så här att den här principen den blir så komplicerad i det här liksom, kring hur vi ska. Men min fråga kanske snarare är så här att är det, för en sak jag pratar om att det kringskärs utifrån, men kringskär vi själva inifrån också de här principerna? Ja, men det tror jag nog. Jag tror att kultur, det blir en jättegeneralisering, ja. Men jag tror att många i liksom professionella kulturfältet, att vi förklarar hur duktiga vi är och hur bra vi är på att uppfylla alla de här målen, därför att vi tänker att det är vägen att få fortsatt förtroende. Mm. För det är klart att det är ett jättestort förtroende att förvalta skattemedel. Och det måste man göra på rätt sätt såklart. Och det är också det, är det jag menar med att kanske man skulle vilja ha fler som talade för kulturens plats. För att det blir väldigt lätt som institutionschef till exempel, så kan jag mötas av att men du talar ju bara i egen sak. Du pratar ju bara om ditt eget jobb eller dina egna anställdas jobb eller vad det kan vara. Liksom. Att andra skulle prata om hur väsentligt det är med ett konst- och kulturliv. Både det ideella och det professionella. Mm. Och därmed också förstå varför en sån här princip inte bara på strukturell plan utan även i praktiskt plan faktiskt är viktig. Alltså att principen också får offentliga försvarare från politiskt Precis. Håll. Ja. Precis. Jag tänkte på det här systemet, för att en av de kritiker som jag har sprungit på så här liksom att för att det fria kulturlivet ska kunna finnas så krävs det ett system där vilka är det som ska avgöra det här liksom, på något sätt. Vad är det för konst som ska produceras? Vad är det för innehåll som ska produceras? Och då har jag stött på egentligen två synpunkter på det här med vilka det är som avgör det här. För Kulturrådet fungerar ju, men Kulturrådet är ju en myndighet mellan politiken och institutioner eller konstnärerna. Och sen för att de ska kunna agera så har man dessutom referensgrupper. Man tillsätter referensgrupper med personer ifrån professionen som ska tilldela medel och säga, göra det kvalitativa urvalet. Samtidigt så blir det en kritik mot det, för att då är det lite grann som du säger, man talar i egen sak, man stöttar sig själv på något sätt. Och då blir det en kritik mot det från visst håll. Samtidigt som det finns en kritik som är det motsatta, liksom, det ska liksom, att det blir elitistiskt i den meningen kontra en mer demokratisk. Mm. Alltså, det jag upplever idag är ju att kulturen hamnar mitt emellan de här dragkrafterna på något sätt. Å ena sidan så frågasätter man principen om armlängds avstånd därför att det blir elitistiskt, folket hamnar utanför. Å andra sidan så ifrågasätter man det för att det är allt för politiskt styrt också. Men jag tänker, en av vägarna genom det är ju att som det här samtalet och många andra samtal som ju ändå har ökat de senaste åren, att prata om den styrning som finns. Mm. För när jag började skriva den här uppsatsen och började nysta det var, och nu är det snart 3-4 år sedan, så upplevde jag ibland att det var nästan så här, konsten är fri, luften är fri, det var liksom, man inte ville tala ens om den styrning som fanns.
Och grunden är ju att pengar styr ju allt. Det finns ju en massa konst som inte... då kan det vara som i ett annat land. Jag tänker som i Frankrike till exempel, där det kanske är ens bakgrund, ens familjebakgrund och ekonomiska liksom, förutsättningar styr vilka som kan jobba med konst och kultur eller inte. Och i Sverige så har man haft en annan modell och kulturskolan och ABF och liksom byggt på en annan som är en annan väg för deltagande. Men jag tänker att ett sätt att hantera den konflikten som du beskriver är ju att prata öppet om den. Att något sätt behöver vi ju. Och så får man ha kompletterande sätt. Det kanske inte finns ett ultimat sätt. Alltså, det går ju inte heller att med skattemedel säga här har ni en påse. Kom tillbaka och rapportera om 10 år vad ni gjorde med den. Så det går ju inte heller för skattemedlet. Men däremot så finns det ju stipendier och det finns olika former för olika stöd. Jag tänker de som jag intervjuade gav ju uttryck för till exempel att på en institution så har man förståelse för en typ av uppföljning. Medan om man kanske jobbar som enskild konstnär i ett projekt som man driver själv har man en annan förväntan på vilket utrymme man har när det gäller autonomi. Liksom. Att det behöver finnas olika delar. Och där skulle jag ju faktiskt gärna också se då olika, en annan diskussion som vi behöver in i, liksom olika delar av finansiering. Det finns ju jättemycket positivt såklart med så mycket, liksom, skattemedel till kulturen. Men det finns ju också stora risker med att vara så väldigt beroende av skattemedel bara. Där har vi inte kommit så långt i den typen av finansieringsdiskussion. Jag vet ju att det finns ju många som driver den i att man behöver bredda finansieringsbasen kanske på olika skattelättnader och så vidare. Den är jag själv alldeles för okunnig om, den diskussionen skulle jag säga. Men det är väl klart att med offentlig finansiering så kommer det, så någon typ av önskemål kommer det. Och det måste det ju komma på något sätt. För att annars blir det ju en omöjlighet på något sätt. Därför att, och det är intressant när du lyfter det här med, för att även de som nästan är mest emot offentlig finansiering tänker sig ändå offentlig finansiering på något sätt någonstans. Däremot har jag inte riktigt stött på hur det ska gå till på ett helt fritt sätt på det sättet, utan det blir ju alltid någon typ av, ja, politiken vill ju alltid någonting på något sätt och så. Men jag tänker att du pratar om att vi behöver prata om det, liksom, att vi behöver ha en diskussion om, för att jag har ju upplevt den här diskussionen kring att den blir väldigt fort polariserad på något sätt. Som nästan det mesta idag i samhället. Att det blir för eller emot. Och sanningen ligger väl alltid någonstans där mitt emellan. För en av de saker jag stötte på i din uppsats, nu kommer jag faktiskt inte ihåg vilken forskare som säger det, men det var någon där du skriver att det finns också forskare som menar att man kanske ska skippa den här principen i princip. Och att politikerna är mycket mer involverade och på det sättet är tvungna att mycket mer förstå vad det är man bestämmer över och att också kunna diskutera det på ett annat sätt. För du nämner ju Frankrike och att de står för en viss typ av modell. Och där har man ju verkligen inte något problem, som du skriver, med politisk inblandning. Den kommer med födseln på något sätt. Precis, och det skulle ju en kulturminister kunna tillsätta eller avsätta en institutionschef direkt. Och skulle det hända i Sverige så skulle man ju prata om ministerstyre och att det skulle vara allt annat än armlängdsavstånd. Min fråga är så att hur griper man sig an den här diskussionen egentligen? Vad är det vi behöver, diskutera? För att i det här så ligger ju så många saker. I ena sidan, vad menar vi med politisk styrning av kulturpolitiken? Hur ska liksom hela finansieringen se ut och vilka krav kan vi ställa? Hela det här, detta enorma paket av det vi kallar för new public management som följer med i spåren av saker och ting och så vidare. Så att, var börjar diskussionen? Jag tänker en sak som skulle vara bra, det är att prata om konstens förutsättningar för styrning då, eller management, vilket ord du använder. Och så för att få ut liksom det mesta möjliga när det gäller konstnärlig kvalitet och aktualitet och kommunikation med mottagare och publik eller invånare eller vad man nu pratar om. Att låta den konstformen styra lite mer sin egen produktionsprocess eller styrningsprocess. Att man kanske inte har samma mall för målstyrning för all offentlig verksamhet. Det skulle kunna göra att man får ut mer av det på något sätt. Och sen prata om
vidga diskussionen, vad spelar kulturen för roll? Alltså en positiv effekt av corona är ju att samtalen om vad spelar kultur och samlingsplatser för kultur för roll i vårt samhälle. Mm. Det är någonting som kommer positivt, tänker jag, som, där vi får syn på att ja, men här missade vi något kanske. Mm. Och sen kan det också vara, jag menar, som, det finns ju en stor konstnärlig frihet som kommer av skattemedlen. Alltså som Region Teater Väst till exempel, som ju då spelar gör scenkonst för barn i skolor. Vi har ju en enorm konstnärlig frihet därför att skolorna litar på att vi är offentligt ägda och att det i sig garanterar en viss kvalitet. Så att vi kan vara väldigt fria innehåll och form. Liksom. Så att det finns många aspekter av det. Mm. Det kan väl jag hålla med om, att med den offentliga finansieringen, om reglerna kring den så att säga inte förändras åt ett negativt håll, så finns det en intern process som man kan bedriva inom institutionen eller en teatergrupp. Så vad är det vi vill göra? Snarare än att fråga vad vill alla andra ha av oss? Mm. Så att säga. Och det tycker jag kanske är en viktig aspekt med just med principen om armlängds avstånd. Så att man kan ha en intern, det finns massa regler och dylikt runt omkring, men man kan tillåta sig en intern diskussion kring vad är det vi ska göra? Och att det finns en profession mitt i där som faktiskt kan fatta diverse olika val. Men frågan är ju liksom, nu hade jag skrivit upp mina papper, men tiden glider ifrån oss lite grann här. För man blir ändå lite undrande, så vart saker och ting på väg. Jag skrev till dig i ett mejl att apropå det här med armlängds avstånd. Vi har ju en diskussion om arkitektur i Göteborg nu. Där man faktiskt i någon mening kör över liksom en profession och en stadsarkitekt och säger att nej, men vi vill ha, det politiska partierna säger nej, men vi vill ha arkitektur i gammal stil. Vad det nu är för någonting. Så att det finns ju hela den här spänningen mellan en slags upplevd elit som vet bättre än folket i allmänhet och en politik som i någon mening spelar på den. Man kan ju också, jag tänker man kan också ha väldigt mycket dialog med folket i allmänhet, ja, eller vad man nu kallar dem. Jag tänker vissa konstformer, scenkonst har ju det inbyggt, ja, i sig själv. Liksom. Scenkonst finns ju inte utan en publik. Mm. Men även när det gäller arkitektur eller det som det ofta blir väldigt många roliga diskussioner kring offentlig konst. Mm. Ja. Det finns ju många byråer eller arkitekt och samhällsplanering att man kan ha dialog på olika sätt med folk. Även om politiker är valda av folket så har ju de också sina agenda. Det går ju att engagera invånare eller boende liksom på olika sätt. Det vore konstigt om det inte blev en diskussion. Alltså diskussionen är bra, men det som du säger, om den blir så polariserad så är den inte så konstruktiv. Ja, för att vad som har hänt tycker jag från kultursektorn också med tanke på de här, ska vi säga, vissa, ja, vi får väl kalla det för övertramp i någon mening sådär. Så blir det ju ändå att man vill skydda den. Liksom. Det har ju dykt upp diskussioner kring att man behöver principen, att bara förhålla sig till principen gäller inte längre. Alltså vi måste skydda den via lag, kulturen. Det är en annan diskussion i den här frågan, men det blir ju också ett ytterligare sätt kanske då att skapa en polarisering. Jag vet inte själv var jag står i den frågan riktigt. Jag tänker att det finns för och emot i princip allting. Men hur ser du på, som en avslutande fråga för på en komplex diskussion, hur ser du på framtiden för principen om armlängds avstånd? För mig, jag tänker att både utifrån min forskning och utifrån min praktik då inom scenkonstområdet i många år, så tänker jag att enda vägen framåt är att stärka principen. Och prata om fördelarna med och hur man ska kunna fördela makten, hur man ska kunna fördela inflytande och fördela pengar på ett demokratiskt sätt. Att säga, att ge upp den och bara, det är kört. Det skulle vara katastrofalt, tror jag. Utan hellre en stor mångfald, och då blir det ju i liksom ett samhälle, både Sverige men också att man kan ta del av saker globalt, liksom delar av en utställning eller en föreställning kan spridas över hela världen och sådär. Och det tas ut ur sitt sammanhang. Och någon kan bli upprörd över det ena och någon annan kan bli upprörd över det andra och så. Men att sträva efter att vi skulle ha ett konst- och kulturliv där ingen upprördes över någonting någonsin.
Det skulle ju vara som att döda det direkt. Mm. Så då tänker jag själv att då får ju vägen istället vara att ja, men det kanske inte, det är, ena gången är det någon som blir upprörd, andra gången är det någon annan. Mm. Det är ju inget självändamål såklart, men hellre en mångfald, hellre mer konst och kultur då. Mm. Och sen tror jag på även om det är ett lite outforskat ämne, en mångfald också i finansiering. Jag vet inte exakt hur det ska gå till, men för att det finns risker med att det är så beroende av skattemedlen. Det är klart att jag inte vill minska dem, men jag skulle kunna säga andra samarbeten kanske som skulle funka. Mm. Där tänkte jag att vi skulle sluta. Vår tid har runnit ut. Tack Susanna för att vi pratade om detta och hoppas att vi får återkomma i andra sammanhang till diskussionen. För jag tror inte att den är slut på något sätt, utan jag tror att vi är i början av någonting som behöver diskuteras mycket. Och det är väl avslutningen på vårt seminarium här, från DIK till folk och kultur. Tack så mycket.